Hallå, hallå! Välkomna! Vi är så glada att ni är här med oss idag. Välkommen till det här webbinariet. Vi står här just nu i Stockholmsbutiken på Scandinavian Foto. Jag heter Sara och idag har jag med mig produktspecialist Martin här från Panasonic. Hejsan, hejsan! Och han ska visa oss GH6, den här nya fina kameran som lanserade förra veckan. Jättespännande och verkligen höra uppdateringarna och förbättringarna även från GH5 som var jättestort. Precis, ja, den har ju rullat på många år. Ja, det har det. Så den här har mycket förväntats, tror jag. Så det är jättespännande att ni kommer få höra om just den här produkten och vad den har att erbjuda och vem den är till. Jag skulle säga först att vi vill bara gå igenom lite vem vi är som Scandinavian Foto. Vi är här för kreatören, för att hjälpa med kreativa lösningar. Det skulle vara inom foto, inom video eller ljud. Vi är här för att ta ditt kreativa skapande till en ny nivå. Just som att med den här kameran eller med andra kameror också. Här bara det är så här, veta vad som är bästa produkten för dig och vad du vill skapa. Och då är vi jätteglada att inspirera också med sådana här event. Så jag är jätteglad. Precis, det är vi också. Vi är också lika glada att inspirera. Exakt. Okay. Så det är jättekul att kunna samarbeta med Panasonic och ha dig här idag. Så tack igen att du är med oss. Jättekul. Jättekul att vara med. Jag vill bara uppmuntra er också. Det här eventet är för er som tittar och verkligen intresserar den här kameran. Och nu när vi har Martin här i butiken, då är det jätteviktigt att ni kan fråga det ni faktiskt har funderat över. Och vi kommer att ta upp några grejer verkligen som vad uppdateringarna varit och förbättringarna. Men om du kommer på med det här vill jag verkligen veta, då är det bara att fråga i chatten eller Q&A. Och jag vet att vi har några från Norge med oss, eller kanske Danmark eller Finland. Ni också kan fråga i chatten och vi tar upp frågorna här med Martin så han kan svara om nu live här med oss. Så det är spännande saker. Ja, allt är välkommet. Ja, verkligen. Så det är bara verkligen testa Martin här och man vet allt om kameran. Det kommer. Kör hårt. Ja, exakt. Nu är utmaningen. Så det blir jättebra. Jag tror vi är redo. Okej, vi börjar med videon som jag tror vi ska börja. Absolut. Så vi har en liten produktvideo här och sen kommer vi tillbaka alldeles strax och pratar om den här fantastiska kameran. En tillbaka. Roligt. Panasonic. Sådär, då är vi tillbaka. Ja, där fick vi en liten snabb genomgång. Exakt, exakt. Spännande saker med den här. Jag vet, även jag har bara kollat igenom och vi har pratat lite innan och sånt. Jättemånga uppgraderingar, men jag vill bara lyfta fram först här. Mm. Vad är den största uppdateringen? Om någon har kört kanske med en GH5 eller du vet så här, eller även S1H, det är en annan som stor lansering. Vad är det som gör den här annorlunda eller bättre? Ja, först och främst det som man kanske tänker på allra först är ju de rena hårdvaruuppgraderingarna. Mm. Och främst då så är det ju att vi har fått in en helt ny sensor som vi aldrig sett förut på Micro Four Thirds. Som är samma storlek som tidigare men betydligt högre upplösning. 25 megapixel har vi numera i den här nya sensorn. Mm. Och eftersom vi också då har en lite mindre sensor än full frame så har vi också möjlighet att läsa ut allting mycket snabbare. Och nu har vi med den här sensorn också lyckats
skrämma upp den i helt extrema hastigheter faktiskt, just när det gäller utläsningshastighet. Och det gör ju också att vi behöver ju en mycket, mycket snabbare processor bakom för att kunna ta hand om all den här informationen. Mm. Så att sensor och en ny processor som är upp till, eller verkligen 2 gånger snabbare än den som sitter i S1H, så har vi ju verkligen en monsterkapacitet här. Hjälper det för video mest, eller kan det även hjälpa för bilder? Allting, foto också. Så att vi ser ju väldigt mycket saker som har spilt över på fotosidan. Även om många tror att det här är bara ett videomonster, så är det precis lika mycket ett stillfotomonster skulle jag säga. Så inte glömma det. Ja, jättebra. Precis. Jag tror också, om vi pratar kamerahuset, vad är några uppgraderingar just? Jag vet, jag har kollat på den här skärmen då, det vill säga att man kan vinkla ut den så, men också att man har den här vinkelbar som jag vet, det vill säga att jag använder jättemycket. Det vill säga, precis. Så det är verkligen att man blir bortkänd, att man kan vinkla på alla bits håll och sådana grejer. Precis. Är det någon annan som är jättestor uppgradering med just kamerahuset som man kanske ska tänka på? Ja, den är ju lite mer rakt skuren, så att den har ju liksom fått lite rakare former som vi har på den senaste generationen. Och det som också märks ganska fort är att greppet är större, men kameran känns inte större. Jag kände det också, att det sitter lite bättre i handen. Det är mycket mer att hålla i, det är liksom mer en enhandsgreppskamera, skulle jag säga. Vilket kan vara ibland om man är upptagen och behöver hålla något ljus eller någonting. Vi har varit där, många av oss har varit där. Sen så är det också, det är en fläktkyld kropp, så att vi har ju här ett fläktutblås. Och ett fläktintag här under, som man ser mest när man fäller upp den här, så är det ett fläktintag här. Men har den överhettat, eller har den problem med överhettning, eller funkar den här verkligen? Nej, absolut inte. Den funkar både med utan fläkt såklart, men fläkten finns där för att kyla om det behövs. Okay. Och det är därför också vi har lyckats då att få obegränsad inspelningstid och få in allt detta i den här kamerakroppen. Så att fläkten ger en aktiv kylning som gör att du kan göra mer med den helt enkelt. Okej, jättebra. Och det har, för den saken skulle det inte dragit ner på vädertätning och sånt, utan den är fullt tålig, för du kan stå i en ösregn så här liksom. Wow. Det gör ingenting. Ja, för det ser ut som att det är hål här. Så man precis, man tänker att jag tar min vatten här nu. Ja, exakt. Ja, nej, men det går fint att stå där i fullt ösregn. Okej, jag vet inte om man ska testa det, men som ni vet, om det skulle vara att man hamnar i den situationen då. Precis. Jättebra. Och sen är det också, tycker jag då, kanske med, som är viktigt för mig, som jag filmar mycket också, och när man kan fälla upp skärmen så här och inte behöver fälla ut den så för att vinkla upp den, så är det mycket lättare att följa folk till exempel. Om man filmar någon så här och vill ha en låg vinkel. Så man ser verkligen istället för att man... Ja, man får liksom inte den här parallax-effekten som blir annars lite jobbigt när man filmar. Ja, det har jag varit med om också, att man bara som vänta, vart är jag? Så det är skönt att man har den det där. Den lilla biten gör så mycket. Gör det, faktiskt. Verkligen, verkligen. Ja. Vad härligt. Precis. Jag ska se här, jag kan kolla. Vi har 2 frågor, så jag ska se här om vi får någonting. Och sen kan vi kolla. Ska se... vi har en fråga från Ulf som säger: hej, hur många multiple exposure är det i kameran? 2 stycken eller 4 stycken? Ja, det är en väldigt bra fråga faktiskt. Jag kan nog inte riktigt svara på den just nu, för att jag har haft den här kameran i en väldigt tidig firmware-version. Så jag har inte riktigt fått bekantat mig med den senaste versionen. Nu är den uppgraderad, så den är helt i sitt riktiga skick. Ja. Men jag har inte hunnit komma dit. Men jättebra fråga. Jag förstår frågan. Så det var utmaningen. Jag tror vi har... Ja, precis. Så vi förhoppningsvis kan svara på det senare eller någon annan gång. Så det blir bra. Men hej, absolut. Bra fråga. Och sen har vi också från Sven. Och han säger: varför köper GH6 när Panasonic har fullformat till samma eller något lägre pris? Så det är en jättebra poäng. För att det är många som pratar om Four Thirds, Micro Four Thirds jämfört med fullformat. Vad är det som, varför skulle man byta den här? Eller vad är fördelen? Det finns ju väldigt många som ska försöka hitta de här liksom key features. Men först och främst är det att mindre sensor ger ju snabbare utläsningstid. Okay. Och tittar man upp på en S1H till exempel, som är vår absoluta flagship på full frame, så får man problem ibland med fullframe-sensor när man gör snabba panoreringar. Okay. Om man springer och man har kanske en ganska effektiv kamerarörelse, så kan man få lite problem med sådana här jello-effekt. Som rolling shutter. Rolling shutter, ja precis. Mm. Och det har vi nästan inte alls på GH6. Okay. Den är helt extrem när det gäller utläsning. För att sensor är så liten. Så liten sensor, okay. Och också nyare teknik såklart, men
med en 4 gånger större yta på sensorn som full frame innebär, så kan man inte få ut informationen tillräckligt snabbt. Okay. Och det man gör på till exempel de stora cinema-kamerorna då, som har betydligt mer utrymme, så har man kanske 5-6 processorer som läser ut allting. Okay. Och då är det kanske 4 fläktar också. Så att det är en annan liga, om man säger så. Så att i ett litet kamerahus, mindre sensor, finns ganska mycket fördelar just i utläsningshastighet, high frame rates, att vi kan filma också i väldigt höga hastigheter. Mm. Vad är den högsta? 300 bilder per sekund. Okej. Okay. Så riktigt, riktigt snabb. Mm. Och också såklart, ibland pratar man i video om att det faktiskt är en fördel att ha lite större skärpdjup. Mm. Att man kan blända upp mer, så man kan ha större bländare. Okay. Och ändå få ett ganska hanterbart skärpdjup. Så mer att... Som du sa, du pratade förut också med om man ska göra någonting, vad man ser, vill se lite av bakgrunden och sådana grejer också. Att man har möjligheten med mindre sensor också. Att man får lite större skärpedjup. Så det är inte bara helt suddigt som du sa med nyheterna. Att man nu brinner det och man ser inte ens detaljerna i bakgrunden. Det blurrar där bakom. Ja. Sen en annan effekt av det hela också med mindre sensor följer också mindre lättare optik. Mm. Detta är en ganska stor optik jag håller här, men den är väldigt lätt fortfarande. Vad är den millimetern på den? Det är en motsvarande 20-50. Mm, och här har vi en lika lätt och samma storlek 50-100. Ja. Och de här är då 1,7 i bländare. Wow, så det verkligen är verkligen lättare. Det är lätt optik. Man tar upp den och tänker att den ska vara tyngre än den är. Ja, verkligen. Och det jag märker också nu, jag har varit ute väldigt mycket och promotat full frame. Mm. Och min ryggsäck, min stora rygga, den är ganska tung när jag kör full frame grejerna. Mm. Här när jag har samma utrustning så är det nästan, inte hälften men ungefär där nästan, halva vikten. Så det är vikten som är också en stor faktor. Och kanske slutligen också, skulle jag säga, stabiliseringen. Mm, okay. För när du ska stabilisera en stor sensor så är den tung. Okay. Och den är dessutom så stor så att den nästan behöver slå i kanterna. Du kan inte ha så stort utvidgningsområde. Stabilisatorn här är ju det bästa vi har sett, som vi har gjort någonsin. Och den har ett väldigt stort effektivt område för att du har en lätt sensor och ett stort hål så att säga, som du kan flytta sensorn i. Okay. Men hur är stabiliseringen då? Låt oss prata lite om det. Ja, vad är det som har förbättrat i stabiliseringen? För det är det man pratar om nu för tiden. För det är många som kör, du vet, vloggers och sådana grejer. Mm. Och även dokumentärvideografer. De bara som att de måste ha den här running gun. De har inte tid att sätta upp ett stativ rigga, hela tiden. Balansera. Ja, exakt. Man måste ha den här att man kan bara ta ut kameran. Nu kör vi. Och att bilden blir tillräckligt bra. För nu är vi lite bortskämda också. Att, ja, att bilden ska vara bra. Absolut. Så om du kan prata lite om det. Vi har ju då i den här som vi haft i GO5, som den är också kändis för, att vi har ju en femaxlig bildstabilisator i kamerahuset, okay, som vi kallar för IBIS, In-Body Image Stabilizer. Och i GO6 så har vi uppgraderat den extremt mycket, nästan kanske en av de största uppdateringarna. Wow. Och då tyckte man ju att GO5 var väldigt, väldigt bra. Mm. Det som den var väldigt, väldigt bra på var just att stabilisera video på ett normalt organiskt sätt, så här, som såg normalt ut, som inte såg konstgjort ut. Många kan ju skryta med att de har väldigt bra stabilisator, men när man väl videofilmar så ser det lite hackigt ut kanske, att den inte riktigt klarar att kompensera så att det ser normalt ut, som att man filmar på en axel. Att det gör lite hackigt? Ja, det är liksom lite jerking så här, hoppar omkring då. Mm. Så vi hade i stillbildsformat räknat så hade vi 5 stopp. Man brukar ju kalla det för correction, antal stops. Mm. Att vi korrigerar upp till 5 bländarsteg på GO5. Här har vi hela 7,5. Oj, och det gör ganska mycket. Ja, det är en ganska stor, en väldigt stor uppgradering. Väldigt stor, ja. Och det gör också att vi då, om man ser till rent videomässigt, så kan sensorn flytta sig mycket mer. Okay. Man kan se detta faktiskt, man öppnar och tittar här liksom hur sensorn befattar. Mm. Ska man se att den kan flyga omkring lite mer där inne. Ja. Och det gör också att vi då, även utan att få artefakter och problem i bilden, så kan vi stabilisera ännu mer. Utan att vi liksom snappar ur bilden att det blir felaktigt. Mm. Så vi har jobbat väldigt mycket på att få den här organisk och se bra ut. Där tror jag vi är ganska speciella mot konkurrensen. Jättekul. Har du testat den själv och höll den? Eller hur har det funkat? Absolut, vi har provat. Och den känns mycket, mycket bättre. Alltså märkbart bättre än när jag är på GO5. Det gör att jag ofta kanske har varit på gränsen till en gimbal. Okay. Och då kommer jag inte med GO5. Okay. Precis. Ja. Och då kommer jag inte göra det här. Mm. Härligt. Så, ja. Men det blir en annan tyngd, en annan grej som man måste ha med sig. Och, precis. Precis. Ja, jag gillar inte riktigt att ha med en gimbal alla gånger. Så det är väldigt trevligt. Det är inte alltid. Klara sig med det. Yes. Men vi ska se här. Vi tror vi har fått några andra frågor här. Vi ska se.
En sekund. Ska se, vi kan prata, Ulf, jag ser din fråga här och jag tar det med Martin sen om han ska ner till Malmö. Jag ska säga här från Joakim, så det verkar ju vara en kraftfull kamera. Många har ju pratat en hel del om GH5-ans autofokus, DFD, och pulserande bakgrund. Många förespråkar face detect. Det har ni på Panasonic säkert hört. Hur går era tankar där? Är det svart eller svart? Svårt, förlåt. Det var, det. Svårt att byta till face detect? Ja, jag ska försöka svara på ett riktigt bra sätt. Okay. Så ser du hur det går. Utmaningar här. Ja, det är verkligen fråga efter utmaningar. Det är bra. Först och främst, nej, det är inte alls svårt att byta till face detect. Okay. Det hade vi kunnat göra egentligen när som helst. Men det innebär att vi måste dra ner på något. Okay. Så att vi har valt att inte dra ner på bildkvaliteten först och främst. Mm. För face detection på bildsensorn, det innebär att man måste ha en sensor som är byggd med face detection pixlar. Okay. De pixlarna används inte i utläsningen. Mm. Du får ingen bild från de pixlarna. Du måste alltså klona in information där. Och det gör att har man då mycket starkt ljus, till exempel solljus, så kan man ibland se de här såna här patterns som kommer upp, alltså typ mönster som syns på bilden. Mm. Det är en sak. Sen så har ju vi jobbat väldigt mycket med att få våran face detection DFD-fokus bättre. Mm. Mm. Och det som är lätt att tänka är att detta är ett bara kontrastbaserat system. Mm. Det är det inte helt, för det är ett kontrastbaserat system som har ett hjälpsystem som heter DFD. Okay. Och det bygger på något som kallas depth from defocus, står det för. Mm. Det kan man säga som en live uppdaterande fokusdjupkarta. Okay. Och ju bättre vi kan få den kartan och ju oftare vi kan uppdatera den, desto lättare har vi för att eliminera de här pulserande bakgrunderna och allt sånt. Så det som vi inte kanske har pratat så mycket om, för vi har ju kämpat i våra anletesvett att få detta bättre och bättre. Exakt. Men vi har ju inte haft en processor som är en helt ny generation för nu. Mm. Så att med GH5 och efterkommande modeller så har vi liksom skrämt upp det här så bra som det någonsin går med den hardware som vi har. Okay. Så att jag skulle säga att det som är mest avgörande för GH6, som gör att den skiljer sig helt från våra andra kameror, det är att vi har en helt ny generation bildprocessor. Okay. Alltså själva hjärtat i den här som kan processa autofokusen. Mm. Så nu har vi inte bara speedat upp den och gjort den bättre på det, utan vi har också lagt in nya funktioner så att den till exempel kan se ansikten i mycket mindre storlek på skärmen. Okej, så den fortfarande känner av lite? Ja, man ser att den fortsätter att känna av ansikten på folk långt, långt bort i bilden. Och den även där visar då vilket öga som är aktivt. Okay. Men det som vi kanske har jobbat med och kämpat med allra mest, det är just att vi har kunnat snabbt identifiera vad som är ett ansikte. Men den har kanske inte riktigt då följt ansiktet så bra. Okay. Och där har vi lyckats mycket, mycket bättre med GH6. Och det är tack vare helt enkelt nya algoritmer, bättre processor, dubbelt så mycket processorkraft som ändå inte drar mycket mer ström och så. Så att, det är jättebra. Ja, så jag tror det var en sån nackdel också med GH5, just att man hörde att autofokuseringen var inte lika bra. Men du har sagt, den är en ny processor, med den här nya sensorn, då har man mer att den verkligen snäpper in eller fokuserar. Den hänger med. Och så det som är den största skillnaden som jag kan se, som jag har sett på många YouTube-videos och även själv när jag har jobbat med den, är att den är inte benägen att snäppa över till bakgrunden lika lätt. Okay. Och det är där också vi får den här pulseringen. Mm. För det är när kameran blir osäker och tänker att jag vill gärna dit bort till bakgrunden. Mm. Då börjar den liksom att flimra så här. Mm. Och det behöver den inte nu längre, för att den blir mycket säkrare. Mm. Den har mer information att ta efter. Jag hörde någonstans, eller jag såg igen på YouTube-video också, att det var att man kan välja vad man vill att den ska fokusera, eller vilken det är sant. Så hur funkar det? Ja, det är också en sak som jag skulle säga kanske är den största, bästa förbättringen vi har gjort för att helt eliminera problem med autofokus. Vi har ju tidigare haft så vi kan liksom på en funktionsknapp få den till att välja det som är lite längre bort eller lite närmare. Mm. Men nu har vi också valt att få in det så att vi kan sätta väldigt snabbt med två knappar. Okay. Då sätter du två stycken begränsare. Okay. Så du ställer att så långt ska den gå och hit. Så vi säger att om vi har nu de här grejerna här som vi ska filma, så sätter vi en begränsning här och en begränsning här. Mm. Och det går jättesnabbt. Det och kan då man pulsar den kanske inte lika mycket, för då vet den vilken, vad du vill att den ska fokusera på. Precis, då har den ingen bakgrund där borta att förhålla sig till. Mm. Så att då kan inte motorn gå längre bort. Och då vet den att då är det detta som gäller. Okay. Så det skulle jag säga gör väldigt mycket. Om man håller på med kanske vlogging, så kan man sätta det i studion att jag kommer röra mig här emellan. Mm.
Det är inget annat liksom. Mm. Ja, det är jättesmart. Och det, ja, du sa det är ganska lätt att få fram det på pannan. Superlätt. Också. Du lägger det på en funktionsknapp och så sätter du de två begränsningarna med hjälp av fokushjulet bara. Och så sätter du två olika limits liksom. Okay. Väldigt snabbt och rätt. Men jättebra. Men det kanske kan, som vi sa, hjälpa också med den här pulsen. Mm. Att man verkligen... Jag tror man nästan blir av med det helt och hållet där, faktiskt. Och jag har inte sett eller hört att det liksom varit ändå stora problem med det. Så att det känns som att vi har lyckats med det. Ja, bra. Kul. Jättekul. Ska se här. Nu har vi från Ull. Fungerar Olympus objektiv till GH6? Det gör det absolut. Ja. Det är ju samma system, så det är NFT, så det måste ju fungera. Vad bra. Det kan ju alltid vara lite små förändringar, och vi har ju också uppdaterat nu linser, och det kommer ju säkert en uppdatering till Olympus linser. Det är inget. För de här var ganska nya också. De är också ganska nya, och vi har även då lagt en firmware update till en stor mängd av våra fina linser. Just för att hänga med lite i de extremt höga frame rates som vi har. Så att den även då blir lite bättre på autofokus. Okay. Och sånt här kommer ju på sikt också till andra optik då. Jättebra. Och sen har vi också från Sven här. Det är väl främst för foto som du har störst fördelar av en fullformatare relativt? Ja, det kan man säga. För där blir det ju en liten annan femma såklart. Mm. Där är det upplösning och kanske mer pixel peeping och sånt också. Mm. Som man har nytta av full frame och low light egenskap och sådär. Men där har vi faktiskt kommit ganska mycket längre här också nu. Men jag tänker även vad vi pratade om förut, den här 100 megapixlar. Kan du gå lite mer in i det? För den där var jättespännande för mig. För jag är mest en fotograf, men jag också gillar att filma. Men när jag hörde och du även visar oss, det vill säga bara att du kan även visa här kanske på dem. Men det går jättesnabbt, och du kan förklara lite bättre hur det funkar och vad som händer. Det är en av, tycker jag, kanske de absolut roligaste headline-spesarna just nu på foto på GH6. Jag kan börja med att säga att jag tar nästan alla mina produktbilder. Jag har gjort mycket produktbilder för Panasonic Nordic under åren. I studio och ute på fältet, lifestyle-bilder och sånt. Mm. Det mesta har jag pratat med high-res-läget i våra kameror. Mm. Sen G9 kom och nu även S-serien. Då har jag stativ, och då går jag nästan ibland ur rummet för att det är så känsligt att den står stilla på stativ. Så här. Inga vibrationer man vill förstöra. Och det är så mycket lättare att plåta i det här high-res-läget. Mm. För du slipper moiré och sådana effekter också på skärmar. Mm. Om man till exempel ska plåta en kamera, vilket jag ofta gör, då blir skärmen så här helt konstig med moiré-mönster. Okay. Och det slipper man helt med high-res. Wow. Så vi har alltså ett nytt high-res-läge i GH6 som jag vågar säga att ingen har på marknaden. Där vi kan lyfta den från stativet och köra full 100 megapixel pixel shift RAW och JPEG i kamerahuset. Okay. Och det funkar också att göra på ganska nära motiv, så jag kan ta produktbild här nu på optiken så där och inte tänka på stativ. Mm. Och då får jag alltså 100 megapixel ut som är en full RGB RAW. Wow. Och det innebär alltså att man har full färginformation på alla kanaler. Wow. Men hur är det inte att det pussar ihop bilder, eller hur funkar det? Jag kan visa bara lite snabbt. För det är 25 megapixel och sen går man till 100. Man kan bara förklara lite. Gånger 4, ja precis. Det låter ju som att den tar 4 bilder, men den tar egentligen 8. Okay. Just för att man ska få bort effekten av det här färgfiltret som vi har, som alltid finns på sensorerna. Mm. Så att man kan säga att den mäter bilden 8 gånger. Okay. Och den flyttar sensorn en halv pixel varje gång. Mm. Och det är för mig nästan helt ofattbart, även om jag är ganska tekniskt bevandrad, hur man lyckas dels stabilisera kamerahuset så att du inte flyttar bilden för mycket, och sen lyckas flytta sensorn en halv bild och ta en bild varje gång och sen stitcha ihop det i kamerahuset. För man kan hålla den för handen så här och göra det. Absolut. Så om jag nu skulle ta en produktbild på den här lilla laddan här och batteriet, så ställer jag in den på högupplöst läge. Finns på den här hjulratten här uppe. Okay. Och så, lätt att komma åt, det är bra. Ja, precis. Så bara håller jag lite still. Så hör man att det rasslar till lite grann. Ja. Och sen så jobbar kameran med att skapa den här högupplösta bilden. Så det går direkt in där? Det går direkt, ja. Och när man då är färdig med detta så får man 4 stycken bilder ut på minneskortet. Okay. Dels då en 100 megapixels RAW och en 100 megapixel JPEG också. Mm. Och även en mittbild, så att säga, en av bilderna som är 25 megapixel i RAW och JPEG. Mm. Ifall att man skulle röra kameran ganska mycket och vill ha en bild ändå som faktiskt funkar. Jättebra. Ja. Är det lite kul om ni fotografer också vill ha en lite högre upplöst bild eller produktbild som du sa? Ja, jag kan ju avsluta med det, med just det med 100 megapixel. Att jag kommer nog bara använda GH6 nu för alla mina produktbilder.
just på grund av detta. Mm. Jag har ju annars förespråkat då S5-an som är väldigt smidig med detta också. Men då är det stativ som gäller och det saktar ner processen ganska mycket. Det gör det, definitivt. Det gör det. Och det går, också, det går också att använda väldigt kreativt. Mm. Nu har vi inte den bilden med här, men jag har tagit även vattenfallsbilder med detta och testat. Ah, på fina, snygga vattenfall där man smetar ut rörelsen på vattnet. Wow. Inget ändefilter, inget stativ med sig. Vad gör man då? Mm. Jo, då kan jag använda Geo6an på kanske bländare 10 eller 16 och få kanske en kvarts sekund gånger 8. Okay. Då blir det ju 2 sekunder totalt. Mm. Och då blir det en väldigt stor fin bild också som man kan använda för utskrifter. Och så. Jag såg den här bilden innan. Det synd att vi inte tog med den här nu. Men, ja, det kom på det. Det är alltid hindsight 2020. Men den var väldigt, jag tänkte definitivt, men det här är inte filter och det här är så här jättelånga sekunder med stativ. Precis. Och man såg verkligen detaljerna i den och att det är fortfarande den där fint rörelsen som man har haft en ND-filter. Så det är ganska häftigt att du vet, vad det är för möjligheter med just den funktionen. Ja, just det snabbar ju också upp landskapsfotografin ganska markant. För jag tog ju, när jag var där på det stället så tog jag kanske 10 sådana bilder på väldigt kort tid. Mm. Och annars står man där med stativ och riggar upp och så här. Så att... Och vad man kan vara också, jag tror det ger en annan frihet också. Precis. Att man behöver det, men ska stativet passa här eller så? Så det är spännande, väldigt spännande. Verkligen. Vi ska se här om vi har... Nej, vi har ingen. Jag tänker vi pratar lite mer om det så här, för vi pratar, vem är det här kameran till? Eller vem skulle köpa den här? Vem är det bäst för? För att det är, vi har pratat om att det är ingen kamera som har allt, för annars skulle alla köpa den. Så är det ju. Så är det och jag faktiskt, vet med Panasonic, det är väldigt känd för, jag vet GH5, väldigt känd för färgerna, var så fina. Just det. Och sådana grejer, och även med den här dokumentär och autofokusering har vi pratat om att det är verkligen förbättrat i den här. Ja. Men kan vi prata lite mer, vem är den här kameran till? Den är ju till för videoproducenter, alltså de som jobbar med videoproduktion i första hand. Mm. Och allt vad det innebär, så att det är ju dokumentärfilmare, kortfilmsfilmare, reklamfilm, musikvideos också. Mm. Och såklart så kan man gå in i cinema också. Mm. Snackar man dokumentär så är man ju inne i cinema också på ett sätt. Mm. Men eftersom vi nu också har släppt våra fullframe-kameror så ser vi att de kamerorna är kanske lite mer för cinemahållet. Okay. Och det har också blivit en trend nu. Mm. Att i spelfilm, i storfilm så är man ju mer och mer inne på fullframe. Mm. Och där har vi ju använt vår S1H till exempel i Utvandrarna. Mm. SFs storproduktion nu. Mm. Jättefin film. Ja. Där kanske man inte är riktigt lika intresserad av en lite mindre sensor. Mm. Men allt det andra kan man säga. Mm. Allt som är inte storfilmsproduktion så är ju GH6 jätteintressant. Mm. Och såklart också hybridfilmare, fotografer som jobbar mycket med kanske till exempel bröllopsfotografi. Där funkar den här också väldigt, väldigt bra. Det är lätt att vi glömmer att det är en helt ny fotokamera också. Mm. Som presterar otroligt mycket på foto. Men film är ju ändå det primära på något sätt. För det är där vi vet att vi har kunderna hela tiden. Mm. På GH6 och GH5 också. Den typen av kunder. Men jag tänker också, du vet, så här, vi pratar lite om att fullformat verkligen är tyngre. Och mycket tyngre utrustning också. Ja. Jag tänker även för att kvaliteten som man får från den här. Och speciellt när vi uppdaterar autofokuseringen och ny sensor. Du vet, så här, sådana grejer också. Upplösningen. Ja. Att det kan verkligen vara en kamera som... Man kan run and gun lite mer. Absolut. Om det skulle vara att man verkligen flyttar runt eller vloggar överallt. Eller det är så här, så att man inte är på ett ställe. Jag vet, som cinema, då är man verkligen som produktion. Då vet man att allting är tungt. Då har man kanske någon stor gimbal eller så har man någon sån här easy rig eller någonting. Precis. Här är det ju gjort för att kunna jobba med kameran som den är. Mm. Så nerstrippad som möjligt, liksom ner till bara själva kameran. Mm. Mm. Härligt. Det behövs, som du sagt, det är jättemånga nu för tiden som... Ja. Man är inte bara man sitter på plats eller man har tid att ställa upp. Precis. Och även livestreaming såklart också en väldigt stor bit. Just att man har som en kamerasetup för att kunna både livestreama och göra produktioner. Mm. Så funkar den här väldigt bra i den setupen. Och produktbilder också. Så det är det också, absolut. Det är jättemycket saker. Precis. Jättebra. Jag hörde också, jag ser här, ni är välkomna att fråga frågor om ni har någonting som ni känner att vi inte tagit upp med, men ni funderar efter. Eller över, det är inga problem att fråga. Jag har koll här på... Eller kommer här. Ja. Och det är Q&A och sen... det kanske var lite nyss här. Jag har kommit med en mic 4. Jag ska se här. En från Sven igen här. Han säger, Olympus har kommit med en ny mic 4. Vad är fördelarna med GH6? Har vi redan...
touchade på det lite grann, eller vi har pratat om det lite grann, men vi kan snabbt gå över. Precis, igen. Först och främst så är det ju kanske 100 megapixel-läget då, som vi har ordat om lite grann. Mm. Där har vi ju en betydligt markant skillnad faktiskt mot alla konkurrenter på med pixelskift-tekniken då. Vi har en väldigt snabb processing och vi kan köra 100 megapixel, inte lägre upplösning, utan vi kör fullt. Mm. Likadant som vi kör på stativ. Mm. Och vi har också väldigt mycket höghastighetslägen här också, så vi kan köra 75 bilder per sekund rå i 25 bilder per sekund, upp till 200 bilder. Okay. Så att för foto så är det ju en del fördelar mot Olympusen, men mot Olympus är det ju verkligen video features. Okay, och där har vi då, ja, det som jag vet skiljer väldigt mycket, det är ju såklart videokodekarna, utan att sticka under stolen med att där är vi olika tillverkare. Där jobbar vi är mer mot att ha någonting som funkar för precis allting i videokompressionen då. Så videofilerna som kommer ut är mycket mer editerbara, om man säger så. Okay. Mycket mer information kanske? Mer information, mer options. Mm. Jag visade ju på genomgången här förut mer en sån här stor lista med en hel A4 full med bara kodekar. Ja, vad som man kan välja. Ja, precis. Så det är ju en stor styrka som jag har då. Mm. Tack för den, Sven. Okej, då vi kör med Ulf här. Så high-res, jag tyckte det tog lång tid för kameran att göra det, men om du endast skulle ha 50 megapixel bild, blir det då halva tiden? Ja, nu hade jag kameran inställd på att skicka ut 4 bilder. Mm. Så det är den längsta tiden som kan gå åt, kan man säga. Den går lite snabbare om man bara kör kanske en råbild eller bara en JPEG. Mm. För nu ska den också skriva 4 stycken bilder till kortet. Mm. Och bara som en liten sån här fotnot så är råbilderna ligger på ungefär 150 megabyte. Okay. Så det är ganska mycket data som ska skrivas ut. Ska processa och precis. Och det, ja, det är helt enkelt det. Såklart hade det gått snabbare om det var 50 megapixel. Mm. Men här har vi valt att få ut så mycket som möjligt, för vi tycker att det är det som är det viktigaste. Och måste man ha som CF Express-kort? För jag vet att det har möjlighet att ha ett CF Express-kort och ett SD-kort, så det är jättebra. Men måste man ha det här CF Express snabbaste kort för att göra den här 100 megapixlar? Nej, inte alls. Det funkar lika bra med SD-kort. Okay. Och det är mest för videoupplösningar då som man vill ha? Ja, det är vissa av videokodekarna som kräver CF Express. Okay. Och när man då byter kort också, om man har bara ett SD-kort i, så ser man att det är utgråat vissa videokodekar. Okay. Så att du inte kan välja dem. Kan inte välja dem så att det inte blir att det buffrar. Så det går inte fel. Nej. Okay. Nej. Men det är skönt också, för att då ibland, jag vet om man inte vet alla kodekar, vilka man kan ta eller vilka man kan verkligen använda på vilket kort. Så det är skönt att höra att ni har gett oss lite med det. Ja, vi har gjort lite filter. Vi har lite sånt filtrerings... Det har vi haft ganska länge på våra kameror, så man kan filtrera kodekar. Så att du exempelvis slår in att du vill ha alla 50 hertz kodekar, 50 eller 100. Och du vill ha alla QuickTime Move, och då kan du också skriva in då att du vill ha det som funkar på SD-kort till exempel. Ja, men det är jättebra. Det underlättar väldigt mycket. Det är verkligen. Ja, bra. Ska vi se här också, från Lennart har vi, men om du menar att GH6 är för fotografer, varför har ni då tagit bort fokus stacking och pre-burst? Pre-burst har vi tagit bort för att vi helt enkelt tycker att det är viktigare att köra väldigt hög hastighet i RAW. Okay. Så det är bara en fokus på att vi har helt enkelt hittat teknik som egentligen är överlägsen det som vi haft tidigare. Att vi inte har fokus stacking, jag tror att vi har valt bort det för att vi inte kör den här 6K-foto. Okay. För att vi då istället kör väldigt hög hastighet i RAW från sensorn. Och då har vi liksom inte den tekniken i. Så att man får inte ha lite grann. Nej, precis. Sen hur det är med fokus stackingen just det, jag har faktiskt inte sett om vi har fokus bracketing. Jag skulle tro att vi har, så man kan även manuellt göra fokus bracketing, fast då är det ju för att processa i datorn. Okay. Men det har faktiskt inte kommit ännu. Okay. Det kommer. Det är så ny, så vi måste komma igenom allt. Ja. Jättebra. Och sen Sven frågar här, vilka 3 objektiv ska jag köpa för att främst filma men även okej till fota? Mm. Då skulle jag nog säga faktiskt att 10-25 och 25-50, det är en slant. Det är inga superbilliga, de billigaste optiken jag har direkt. Men om man investerar i med 2 optiken, då har du allting från 10 mm upp till 50 mm. Med 1,7 i bländare. Okay. De är lätta, jättebra balanserade. Ja, man känner det. Ja. De har jättefin balansering och de har en steglös bländare. De har också en manuell fokus som har skala på sig. Så och det är fint också när man fotar med steglös, så man inte har den här klick. Precis, det också. Så att jag skulle säga att de här 2 optiken, de
men de behöver inte så mycket mer. Mm. Sen är det klart teleoptik till det. Så får man välja om man kanske vill ha en ren porträttlins. Mm. 42,5 mm 1,2. Mm. Vår Leica Nocticon kanske. Mm. Eller om man vill komplettera med en teleoptik. Mm. Om man är så benägen att man jobbar mycket med tele. Mm. Eller så kanske man vill ha en ultravidvinkel. Eller kanske en 1260 zoom. Mm. Köpa den med kittet. Kan jag säga många gånger. Man kanske missar det kittet för att det är faktiskt en riktigt, riktigt fin videolins. Mm. Det är lätt att tänka att 1260, 2,8 till 4,0, att det är variabel bländare, inte så bra för video. Okay. Men jag skulle säga att för de mesta jobb man gör så zoomar man inte under tiden. Mm. Utan, jag har gjort en hel dokumentär på 1260 okay. och är väldigt nöjd med bilden som kommer ut från den. Mm. Så men den har inte att man kan välja bländare och sånt som nej, man kan på den här. Så det här är väldigt som mycket mer för video ja. Eller så här. Det kan man säga. Ja. Och det som också är lite speciellt med de här två är att om man använder gimbal eller dollys och sånt så behöver du inte balansera om någonting. Utan de här är samma vikt. Precis samma vikt. Nice. Så de är helt swappable. Mm. Och den går ut också. Jättebra. Den går ut lite grann, den här går inte ut. Okay. Helt internt. Mm. Jättebra. Mm. Nu är det som du säger att det är bra också att ha kanske ett fast objektiv om man sa om man vill ha tre objektiv. Så att man har precis. De här, att ha lite mer zoom och du vet, så här, ja. Att man kan komma lite närmare eller längre bort. Man kan bestämma och inte behöver precis. Byta hela tiden. Egentligen skulle jag vilja säga att har man den här 25-50, om man står lite mellan den och en 42,5, då skulle jag nästan i videosammanhang rekommendera den här. Okay. För då har du 1,7 istället för 1,2 och du har ju 50. Så att du kan ju komma upp till lätt i närheten av 42,5 och även längre. Men 42,5, har den fortfarande att den mjukare med bländaren och sånt? På? Den har inte det, men den är ju lite kanske mer en fotolins. Okay. Jag säga. Den är ju väldigt, väldigt fin i bokén och väldigt speciell just. Bra porträtt. Ja, det är en karaktärlins kan man säga som är väldigt karaktäristisk. Mm. Och det är de här också, så jag ska inte säga att det är stor, för det här är ju Summilux då, så det är en Leica-optik. Okay. Summilux zoomar och de är ganska speciella också i sin look. Mm. Nästan lite full-frame look över dem. Okej. Okay. Coolt. Ja. Jättebra. Jag hoppas att vi svarar på det, Sven, då, vad du skulle köra på. Jag skulle säga också, låt oss prata igen, vi har pratat lite om video och sånt. Jag tror en annan stor grej som har på den här, visst att mycket gången är här uppe så man inte stöter på, du vet, så här, om man ska göra skärmen eller någonting annat. Men också HDMI kopplingen att den är en full HDMI. Det är full storlek. Det är ju inte alla som har det i dagsläget ännu. Och vi har ju alltid kört med det från GO5 och G9 till exempel. Så att vi tycker att den stora porten är väldigt viktigt just för att inte gå sönder om man bräcker i den. Och, så. Och dessutom så har vi nu då en helt ny processor som också är faktiskt hjärtat i även HDMI och USB-porten. Okay. Så att man tror ju kanske inte, man tror att HDMI och USB är ett eget litet chip, men det går in på den stora processorn. Okay. Nästan lite grann som Apples M1-processor som har allting on chip. Mm. Så HDMI-porten är nu 2.1. Okay. Så det är att vi är framtidssäkra. Ja, så vi kan även skicka ut högre hastigheter och sånt som inte går i dagsläget på HDMI 2.0. Då. Det är jättebra om det är någon firmware update eller någonting kommer, precis. En mjukvara update. Det är så pass nytt så inte ens Atomos har hängt med. Liksom, utan det kommer ju. Mm. Sen så har vi även, men det går med de som kablar som vi har nu också. Det gör det, absolut. Och det är bakåtkompatibelt också såklart. Då. Och vi har USB 3.2 som också är den absolut senaste specen. Mm. Som vi nu även efter en firmware-uppdatering som kommer kan ansluta USB SSD. Okay. Så man kan alltså ansluta en Samsung T5 eller något sånt och spela in på den. Då. Wow. Och kan den klara av som snabba hastigheter och sånt också? Ja. Absolut. Så det är ju en stor nyhet som vi har fått mycket frågor på. Om vi kan lösa det i framtiden. Går det även nu eller är det en mjukvara uppdatering? Det kommer. Sen? Ja. Med en firmware. Men det är spännande också att man kan verkligen spela in på disken istället. Precis. Det tar upp så mycket plats nu med de högre upplösningar och snabbheter och sådana grejer. Ja. Skulle det även funka att som spela in om man skulle fota och inte filma? Det går oavsett, visst. Jag tror det, men det vet vi inte nu. Exakt. Lite för tidigt att säga. Vill inte fastna i någonting. Lite. Jag förstår. Men jättebra, spännande saker där. Ja. Så, vi ska se här om vi har... Vi har en ny fråga. Tack Thomas här. Mm. Hur är batteritiden i jämförelse med GH4? Och kommer det att finnas batterihandtag till GH6? Jag tänker GH5 kanske. Ja, men jättebra fråga. Jämfört med GH4 och GH5 skulle jag säga att den är ungefär samma. Okay. Det är ungefär, tippa på kanske 2 timmars inspelningstid. Mm. Mellan 1,5 och 2 timmar. Mm. Här har vi betydligt vassare kodex. Okay. Och det gör att man använder mycket mer
processorkraft. Mm. Så att kör man till exempel Apple ProRes, som är den högsta inställningen, i 1900 megabit till CF Express, då vet jag att den äter mer batteri såklart. Mm. Så då kanske man är på en timme eller något sånt, tippar på. Men, för all information som kommer. Ja, precis. Den blir varmare också då såklart. Men det som vi har tänkt på just när det gäller batterigrepp, så har vi valt bort batterigrepp. Istället kör vi USB powerbank. Okay. Så att man kan alltså både ladda och driva kameran samtidigt som man filmar med hjälp av en helt vanlig USB-C powerbank. Och det är lite grann som en batterigrepp, att när man kör batterigrepp på en videoorienterad kamera så blir det oftast svårt att få mitthålet i mitten. Mm. Och det är inte så bra att den sitter på så här. Försöker. Och det är även medför lite andra problem också, som att man har kontaktdon här under som ska göra kontakt under tiden man filmar och sånt. Mm. Så att, vi har ingen batterigrepp till den, utan vi har istället då USB powerbank. Okay. Men det är bra också, för då kan man köra om man vill ha längre tid. Och så då kan man köra 10 timmar i sträck eller mer. Liksom, så att det... Bara om kortet hänger med, jag skulle säga. Ja, precis. Ja, exakt. Man ska ha storage också. Ja. Jättebra. Jag tänker här också att vi pratar lite mer... Först ska jag göra en fråga från Sven, och sen tänker vi kan prata om audio också. För jag hörde viktig bit. Så vi säger Sven, kommer RAW-video i en uppgradering? Lite kort om fördelarna med Apple ProRes som även finns i senaste iPhone. Ja, vi har ju, jag kan börja med RAW. Det kommer en uppdatering som vi också sa med SSD:n här. I samma uppdatering så kommer det också då så att vi kan köra upp till 4K120p i RAW. Mm. Och det är ju då förmodligen 12-bitars som vi alltid kört. Så mycket mer vet jag inte om vad som kommer fram med upplösningar och sånt. Mm. Men man kan ju tänka sig att det kommer mer än 4K120 där. Mm. Det står and more. Så. Vi hoppas på att det precis. Det och när det gäller ProRes så har vi ju då, jag vet inte om vi sa det så noga förut, att vi har ju ProRes internt i denna. Okay. Det är ju faktiskt en väldigt, väldigt stor sak. Mm. För det är väldigt få tillverkare i framförallt det här segmentet med spegellösa kameror som har ProRes internt. Mm. Dels har vi det möjligheten just för att vi har CF Express. Och vi har också byggt in i processorn, så att det är ju ett krav att man har en helt dedikerad processor för detta som klarar av ProRes. Det är väldigt populärt just för att det är så lätt att jobba i ProRes. Mm. Det är ett format som egentligen ger samma bildkvalitet som våran H264. Mm. Vi har ju en H264 All Intra som är 10-bitars. Den liknar ProRes, den är också 422. Mm. Men Apple ProRes är bättre stöd i postprocessing. Okay. Just i datorerna. Mm. Och då snackar vi ju Apples datorer såklart. Men även PC kan man ju jobba med ProRes, så att det är liksom ett kanske det mest kända formatet som finns för videohantering. Och det är lättare att hantera för i efterprocess och sånt också. Ja, och det har lite att göra med också man ska gå lite på djupet här och inte nörda ner sig för mycket. Försöker inte. Är det så att grafikkorten i de flesta datorer, de är gjorda för att kunna spela upp och jobba med 8-bitars H264 och 10-bitars H265. Mm. Sen finns det liksom inget annat. Mm. Så när du kommer där med 10-bitars material i 10 bitar, 4K, 422 och så vidare från våra kameror, så kan det bli ganska tungt för datorerna, för de har inget hårdvarustöd som gör att de bara tycker att det är superlätt, bread and butter. Men Apple ProRes däremot, där finns det oftast stöd för det. Mm. Där har man liksom en grafikprocessordel som är gjort för ProRes. Och därför går det så mycket lättare. Förstår. Jättebra. Mm. Det var en bra svar. Så, jag tror vi får, nu tar vi upp lite med, när vi väntar på andra frågor att komma in här. Vi vill bara ta upp snabbt med audio. Jag vet att du hade pratat om att ljudet är så mycket bättre här, eller att ni har gjort uppgraderingen med den jämfört med GH5, även med SS2 tror jag också. Så stämmer. Vad är det för uppgraderingar med just ljud? För jag vet att det är väldigt viktigt när man gör video också, att man har bra ljud och bra ljus. Ja, det är ganska mycket här som är uppdaterat. Nu har jag inte med mig den, men vi har ju också en XLR-box som man kan ansluta till våra kameror. Det är samma XLR-1 som den kallas, som har funnits ända sedan GH5 kom. Okay. Den sitter i hot-tune här uppe. Och det som är den största första förändringen som man ser på GH6 då, det är att när du ansluter XLR-boxen så stängs inte de interna mickarna eller externa uttaget av.
Okay. Tidigare när man stoppade in den här boxen och fick två stycken XLR-kanaler så försvann den inbyggda inspelningen. Mm. Så du kunde inte ansluta extern mic i stereo och du kunde inte spela in på de inbyggda mickarna. Nu har vi fyrkanalsljud i denna. Okay. Fullt riktigt fyrkanalsljud. Mm. Och det innebär att alltid i din QuickTime eller MP4-fil så får du fyra ljudkanaler. Jag tror du behöver förresten QuickTime för det. Mm. MP4 tror jag inte har det. Men allting går ju i QuickTime Move här då, kan man säga. Mm. Och när du då har fyra ljudkanaler så innebär det att du kan till exempel ha två stycken separata myggor. Okay. För oss två till exempel. Mm. Och man kanske, om vi hade stått i en skog och pratat nu, det var trevligt. Så kanske man vill ha med sig lite bakgrundsljud. Lite fåglar och sånt i stereo. Mm. Ja, precis. Mm. Och till och med då kan man använda de inbyggda mickarna. Okay. För de är väldigt, väldigt bra. Mm. Och varför vi säger att de är så bra, de inbyggda mickarna, det är för att de har faktiskt en tredje mick. Okay. Så det är två stycken mickar här. Ja, där. Och så sitter det en tredje mick inne i kamerahuset som tar bort ljudet från de interna kretsarna. Mm. Alltså det som gör ljud ifrån sig är till exempel stabilisatorn, fläkten och sådant. Mm. Så man lyssnar på ljudet som är inne i kamerahuset och med en sån här signalprocessor tar bort det ljudet. Wow. Helt. So like noise cancelling. Ja, precis. Exakt som noise cancelling fast internt i kameran. Okay. Så att faktiskt många gånger så har jag använt mickarna, inte bara kanske nu i GO6 utan även i S1H, har jag använt ibland i intervju när det har skitit sig och inte kanske haft med någon mygga eller sånt. Ibland händer det. Det händer, precis. Och här kan man då alltså ha myggor kopplade till och få omgivningsljud i stereo. Wow. Och du kan också ha en mic vid sidan av, eller du kanske har en cage till kameran så du sätter en mic här vid sidan av. Mm. En jättefin stereo-mic. Mm. Så får du in alla de fyra kanalerna. Wow. Och för att underlätta ännu mer för just ljudhanteringen när vi har så mycket funktioner så har vi en speciell knapp här som man trycker på ovansidan. Mm. Och då kommer man ja, precis, en liten infoknapp. Mm. Trycker man på den, du ser ni säkert kanske inte här, men då kommer det upp en speciell meny. Okay. Ni ser den där lite. Ja, ni ser lite. Ja, lite grann, det rör sig i alla fall. Här. Precis. Här kan man då ställa om man vill köra fyrkanals eller tvåkanalsljud. Okay. Man kan ställa alla settings som nivåer, limiters och även gain faktiskt. Vi kan köra line-nivå eller vanlig mic-nivå. Mm. Så man kan även anpassa sig till mycket mer olika mickar och inputs. Vi har även nu möjlighet att monitorera ljudets fyra kanaler. Okay. För du har ju bara två stycken kanaler i hörlurar. Mm. Och då kan du välja här om du vill lyssna på till exempel mygga 1 och stereoljudet. Eller mygga 1 och 2 bara. Eller kanske alltihop mixat ihop. Så men det att du blir hör det. Fyra kanaler så att man kan välja efter när man processar. Ja, efteråt har du precis. Då kan man välja allt. Vad man vill. Ja. Så det kan vara viktigt just att höra rätt kanaler i öronen så man inte blir förvillad och hör en massa brus från en annan mic. Liksom. Mm. Och utöver det så har jag också gjort små smarta funktioner. Som att till exempel om du väljer att du ska lyssna på kanal 1 och 3 vid inspelningstillfället och du sen spelar upp det i kameran för att lyssna på det, då minns den det. Okay. Att du hade valt att lyssna i lurarna på 1 och 3. Mm. Och sen kommer såklart alla kanaler in i editing då. Så nästa gång när du gör det, då blir det att det vet att du är 1 och 3. Ja, så den minns att när du spelar upp och lyssnar på det så lyssnar den på rätt sätt som du gjorde när du spelade in. Okay. Små features. Ja, lite fina detaljer, men det är bra. Ja. Jättebra. Här har vi några andra frågor här och sen tror vi se här. Thomas Sven. Kommer RAW video? Den har vi gjort redan kanske. Ja. Ja. Men då är det inga nya frågor. Vi kan se här. Vi börjar nästan ha en timme här. Vi har pratat. Ja. Ni igen får verkligen komma in och fråga. Jag tänker att vi tar upp den här spesarna nu och kan göra en liten genomgång och se om någonting jättebra. Som vi inte har gått igenom som vi verkligen vill ta upp. För det är mycket att komma ihåg med den här nya kameran. Så jag kan flika in pressen här just lite om när vi ändå är inne på ljudet här. Ja. Att, S1H hade vi en väldigt stor uppdatering jämfört med de tidigare kamerorna när det gäller förstärkarnas kvalitet. Okay. Och en liten rolig grej faktiskt som jag har haft som supportfråga. Mm. Som till en början låter som att det kan vara fel på någonting, fast det är det inte. Mm. Ibland så är det något helt annat. Ibland ringer kunder till mig och frågar. De har precis köpt en XLR-box
Och de förväntar sig att den ska vara så hemskt mycket tystare. Mm. Alltså mindre brusnivå. Mm. Och det förutsätter på något sätt att kamerans förstärkare är dåligare. Mm. Och det är de inte här, utan det är lika bra förstärkare i en S1H till exempel och även GO6 som det är i XLR-boxen. Mm. Så att köper du den så förväntar du inte att det blir liksom 10 decibel mindre brus. Mm. Och då får de supportsamtalen ibland. Man tror att är något fel på min XLR-box för att det blir inte bättre? Mm. Ja, det blir redan så väldigt bra i det inbyggda. Okay. Så att XLR är ju ett annat anslutningssätt bara. Är det mer alltså att man kan ha andra mickar och verkligen ha två mickar precis, igång? Ja, framförallt man kan... varför man egentligen kör med XLR-anslutningen. Mm. Det är för att den är så kallat balanserat ljud. Mm. Som gör att du kan köra extremt långa kabellängder. Mm. Utan att du tar in störande ljud. Eller störningar utifrån. Från mobiltelefoner och allt möjligt sånt. Mm. Medan obalanserat ljud som vi kör i 3,5 mm uttaget. Det kan ju lätt störas på längre kabellängder. Mm. Okej, okay. Att det blir någon brus eller blir någon... Ja, precis. Störningar från olika håll. Jättebra, jag ska se här. Nu fick vi in några från Thomas här. En fråga, om man vill ha en liten större extern skärm när man filmar, finns det en bra lösning, Cage, som är anpassad till GO6 eller en av eller eventuellt en gimbal. Nu är ju kameran så väldigt tidig. Vi har ju inte ens fått ut den i butik. Ja, precis. Men såklart kommer det. Ja. Och som jag vet så tror jag att det redan finns. Okay. Jag har ju sett bilder på den caged. Mm. Jag har ingen cage själva nu, men jag tror att de flesta tillverkare som ni har Tilta och Smallrig, de kommer ju såklart med det. Mm. Jag har även hört att det till och med skulle finnas redan nu ett undervattenshus från Nauticam. Wow. Från en god vän till mig som filmar med den. Så att ja, jag tror att det är, man är ju tidigt ute där och försöker få det på plats innan vi som leverantör släpper kameran. Mm. Så det vågar jag lova att... Och det är verkligen med video och sånt, att man vill ha ett cage så man kan ha möjlighet att... Ja, det är ju det som är typiskt för video, att man cagear upp sina kameror så att de har lite mer skruvhål och utrymme och få fast grejer och så. Ja. Bara mikrofoner liksom. Ja, exakt. Men det är bra att veta. Så bra fråga, Thomas. Tack. Jättebra. Så ser jag med en till från Sven här. Som kommer det någon introvideo om hur kameran ska ställas in som det finns till fullformatare via proffssupporten? Mm. Sånt kanske kommer. Du som det, ja, men det är jättebra. Det är bra att vi får den feedbacken, för det är sånt som jag sitter och gör. Och även våra ambassadörer och så såklart. Och våran avdelning helt enkelt jobbar med detta hela tiden och får fram nya såna här guider och sånt. Så att, om inte annat kommer jag göra videos på min Lumix Nordic YouTube-kanal. Där jag går igenom också hur man ställer in kameran och får det optimalt. Så att, absolut, det kommer vi på olika sätt med. Ja, det är bra att veta också, för som Thomas eller Sven också, att det blir många inställningar och sånt. Ja, man måste hålla koll på vad som är bäst och sådana grejer. Så det är fantastiskt om man kan få sådana där verktyg att verkligen veta vad som är bäst. Och det går ju också i den här kameran att, som vi har kunnat med GO5 också, spara inställningarna. Mm. Så man skulle ju kunna i princip kunna leverera ut en sån grundinställning som man skulle kunna ha som grund liksom, för olika man kan typer. Spara in i kameran. Ja. Mm. På SD-kort. Jättebra. Och även dela med sig på sociala medier eller vad som helst. Okej, bra. Spännande saker. Ja. Men så här, nu ska vi bara kolla på några spesar här. Jag ska komma upp med en bild. Och sen kan vi prata igenom lite med den. Ja. Och sen kan vi avrunda. Jag håller koll på chatten här också. Om det är några andra frågor som ni vill få in här sista minuten. Mm. Så är ni välkomna att skriva in det här. Så, då har vi den här spesarna upp här som vi ser med summary. Är det någonting vi har den här, nu har vi pratat med sensorn att det är 25 megapixlar. Mm. Vi pratade lite med 10-bit att det verkligen är mer information som blir inspelat. ProRes har vi rört. Limited recording time, all modes. Och det pratar vi också om att det är bara begränsat med minneskortet, om man säger så. För att det är fläkten och sådana grejer. Ja. 100 megapixlar burst mode, 75 frames per second, det är jättebra. Ja, det är verkligen. Hur snabbt det går nu för tiden, så det är 75, man har hört om 30 och 35, men 75, det är helt galet. Vi ska se här, 4-kanal audio har vi också. Det har vi dratt,
Så där, men det är bara som ni ser där med dynamic range, ja, bilag, allt. Den har inte tagit. Dynamic range. Ja, så låt oss prata om den, ja, lite. Det är en ganska viktig bit med den här kameran. Det finns ju så mycket som är viktigt här så att det är lätt att glömma. Dynamic range boost är alltså ett nytt sätt att få ut, krama ur så mycket som möjligt ur den här nya 25 megapixel sensorn. Vi har inte varit inne så jättemycket på det tidigare, men den nya sensorn här har också betydligt bättre low light egenskaper. Ibland kan man tycka att det är märkligt att man går upp i megapixel och så blir det bättre höga ISO-prestanda. Men så är ofta fallet. Man jobbar på sensorerna i generationsvis kan man säga. Och detta är en helt ny generation. Så att inte bara har vi fått den betydligt bättre på hög ISO. Men vi har också gjort den här på en väldigt speciell design. Så att vi har, på ett sätt har vi dual native ISO som vi haft på S1H och även Geofem S. Där vi har ett högt och ett lågt ISO-tal internt i sensorn. Men istället för att välja att läsa ut antingen eller så läser vi ut båda samtidigt. Och det blir som en bild då? Som eller? En enda bild, ja. Wow. Och det är ganska häftigt för att det här sker alltså helt simultant. Så att det är inte så att den liksom tar två exponeringar och man inte får panorera eller sånt. Inga sådana dumheter. Utan det här är en funktion som du kan ha på hela tiden. Den funkar upp till 60 bilder per sekund. Du behöver liksom den hastigheten för att hantera allt detta också. Så att i 120 fps till exempel, då får du inte använda detta. Men det som den här funktionen gör är att du exponerar varje bild på ett lågt ISO-tal och ett högt samtidigt. Ja, och bakar ihop de här till, det blir ju en HDR-bild. Och den HDR-bilden har 13,5 stopp istället för 12,5 stopp i tonomfång. Så att ett helt bländarsteg till. Så det är att vi kommer väldigt nära våran S1H och fullframe-sensorn. Och det är kanske en av de här svåraste sakerna att åstadkomma med en liten sensor. För skärpdjupet, ja, då kan man ha bättre optik eller optik som är ljusstarkare. Lowlight-egenskaper, ja, det kan man oftast lösa genom att ha också en ljusstarkare optik. Men just tonomfånget är ju en begränsning. Så vi är väldigt glada vid just att Geo6an har fått 13,5 stopp, eller 13 plus som vi säger. Som gör att vi kommer mycket närmare den bilden som vi får ut från en fullframe. Och det är inga drawbacks förutom då att upp till 60 fps, sen så får man stänga av den här funktionen då. Då får du 12,5 stopp istället. Även det är ju mycket bättre än Geo 5, som då på kanske 11,5 stopp. Det var min nästa fråga, så det var bra att du precis. Ja. Vad bra. Jättebra. Men det, även med det här ett stopp, jag vet att du visar oss, eller visar mig förut, om det här med himlen, det här och berg och sånt, och då blir det att man, om man skulle bara ha en eller andra, då blir det att man kanske får eller förlorar detaljer om det skulle vara på himlen. Precis, och färger också, för det glömmer man lätt i ekvationen, att när man läser en bild flera gånger som vi gör här, så får du också mer information, så du får alltså mer färg, du får mer mättnad, du får också mer color gamut, så att du får alltså ett större färgdjup utav det. Och det gör att vi också då här på den här kameran också kan läsa ut full V-log, så att vi har inte begränsat log-kurvan som vi gjort i Geo 5. Utan här har vi också möjlighet då, i det här läget, Dynamic Range Boost, så läser vi ut full V-log. Så det är mer information, mycket mer information att jobba med sen i efterarbetningen. Jättebra, jättebra. Här tror vi fått lite här. Jag ser. Förlåt, många frågor här. Det är jättebra. Jag är glad att ni kommer in här med frågor. Och sen kommer det ställas in. Sen har vi redan Thomas här. Möjligen en generell och amatörsmässig fråga. Men det är välkommen, det är helt okej. Men jag har på senare tid filmat en del med Geo 5 och V-log. Men har inte riktigt förstått om det finns några LUT-inställningar att hämta till Adobe Premiere. Eller om dessa behöver byggas själv. Hur är arbetsgången? Ja, arbetsgången med LUTar är ju, alltså det är ju, det finns ju många sätt som helst att jobba. Det finns inga bra eller dåliga sätt egentligen. Så. Men för det första så har vi en egen LUT som man kan ladda ner. Som är en generell LUT som bara gör att det ser ut som ganska vanligt material kan man säga. Sen har vi också en LUT-pack från vår provsida som man söker på. Jag tror man söker på Panasonic Varicam LUTs. Så finns det en hel collection med olika settings, olika LUTar som man kan ladda ner till Premiere och till DaVinci och de olika Final Cut och så vidare. Men det finns också väldigt många LUT-packs som man kan köpa där ute.
både köpa och ladda ner gratis, mm. som är väldigt bra om man inte vill bygga själv. Mm. Sen kan man såklart också, i många av programmen så kan man också redigera själv och skapa en LUT utifrån så det. Så man kan spara det om man vill ha samma inställningar. Ja, precis. Sen kan jag komma med ett litet insidertips också. Ja. Okay, det är bra. Ja. Lite insider här till det som det finns. Om man tycker det är jobbigt att jobba med LUTar så finns det ett fantastiskt program som jag vet att jag kan stå för att det är väldigt bra. Mm. Som heter Film Convert Pro. Okay. Och det är ingenting som vi på något sätt är delaktiga i, så att det är inget, jag ska inte göra reklam för det så, men det är en riktigt bra produkt faktiskt för att jobba med våra kameror och andra kameror. Mm. Det är, kan man säga, ett sätt att simulera film, alltså analog film. Mm. Men det är också ett väldigt bra sätt att matcha kameror. Okay. Så där finns det, hela tiden byggs det nya profiler för våra kameror och för andra. Mm. Så att du kan till exempel välja då Panasonic GO6. Mm. Nu har inte den kommit såklart ännu, men det kommer. Ja. Bara en vecka. Ja, precis. Så då väljer man GO6 V-log. Mm. Man kan också välja GO6 och till exempel sin like eller standardprofiler. Mm. Och då kan du matcha dem väldigt. Mm. Och med den här Final Cut, eller vad heter det, Film Convert, så kan du också få väldigt snyggt filmiskt material. Okay. Och det är lätt att grada och jobba i den. Jättebra. Så det Film är Convert, Film Convert Pro. Film om man jobbar med V-log och vill slippa det här och hitta luttar och så här. Mm. Mm. Där kan man också välja då svartvita filmer och färgfilmer som ser väldigt bra ut. Jättebra. Jättebra. Där har du svar, Thomas. Det var bra inside tips. Det är så bra fråga. Det är plug-in till Premiere och plug-in som funkar till de olika. Jättebra. Ja. Superbra. Här har vi Ulf har en fråga här. Finns GO6 i Lightrooms framkallning nu? Inte ännu vad jag vet, men jag hoppas att det kommer inför launchen. Mm. Det kan ju ibland, som det är med alla kameror, så kan det dröja kanske någon vecka eller så. Mm. Men det är ju någonting som ligger på Adobe helt och hållet och vi pushar ju såklart om att kom igen nu. Precis, exakt. Nu måste vi ta det. Jättebra. Men vi är jättetacksamma att du är här med oss idag, Martin. Jättekul att vara här. Tack jättemycket för all den här bra information och verkligen insider tips på just den här kameran, men också andra saker, så det är jättebra. Yes. Och tack till alla er som har kollat och lyssnat och som har ställt jättebra frågor. Jag tror vi verkligen har haft en utmaning här att svara på alla frågor här. Och det är jättebra. Men jag vill bara säga, om ni vill, om ni verkligen känner att det här kan vara kameran för mig. Om ni är i Stockholm nu, Martin kommer vara här i eftermiddagen lite grann i våran Stockholmsbutiken på Vasagatan. Så ni är välkomna in om ni vill verkligen känna och klämma på kameran själv. Då kan ni igen komma in. Verkligen istället för bara på video. Men ni är välkomna in. Annars vet jag att det går att beställa genom våran hemsida, eller du kan ringa in också, eller förbeställa kan man säga. För vi har inte släppt några än, för att det är bara annonserat, så vi vet inte exakt, men ni kan alltid ringa in eller komma in till en av våra butiker och vi kan hjälpa dig att lägga en beställning om du är verkligen intresserad att den här är kameran för mig. Som det är sagt, som vi har pratat om, att det här är väldigt mycket en ny kamera med nya processer och nya sensorer och andras grejer med audio. Det är verkligen uppgradering från GH5. Det är en helt ny kamera. Ja, exakt. Så det går nästan inte jämföra med den gamla, för det är så mycket som är nytt. Så att, och det är spännande, för den nya eller den gamla hade väldigt bra grejer också. Så det är bara bygger på här och verkligen har kommit med en jättebra produkt. Så då säger vi här, ska se här. Vi har ju förresten en förhandsbokningskampanj också, så om man är lite tidig här så har vi ju från våran sida en förbokningskampanj där man får med ett 128 gigs CF Express om man beställer när man är tidigt ute nu och beställer en förhandsbokning. Okay. Så det kan vara ganska dyra kort också. Ja, det är verkligen, så det är därför han frågar. Jag ska svara en sista fråga här. Ska se, är detta den bästa kameran för mig som inte filmar? Ja, det skulle jag våga säga faktiskt, att så mycket som jag har stoppat i den här i foto så är det ingen nackdel att köpa den här kameran även om man inte filmar. Mm. Det är ju så med alla våra kameror att de har ju alla fotofunktioner ändå. Mm. Och bara för att den här har väldigt mycket videofunktioner så är den inte ett dugg sämre i foto. Mm. Och det här är också verkligen, GH6 är inte en kamera som är en bara ren videomonster. Mm. Utan den är precis lika mycket fotokamera. Mm. Och som jag har sett det, som har hängt med nu, jag har varit med i Lumix i över 10 år. Mm. Jag har nästan inte sett att vi någon gång har släppt en kamera som är så fullpackad med både fotofeatures och videofeatures. Så en hybrid lite. Ja, en riktigt sann hybrid skulle jag säga.
Mer kanske då, S1H hade ju det också på ett sätt, men det är ju en väldigt stor klumpig kamera på det sättet. Mm. Här har vi ju allting i en väldigt, väldigt smidig liten kamera också. Mm. Mm. Så att absolut. Jättebra, men där har du ju svar, Håkan, att det går att fota med den också. Och jag tänker nu för tiden, även för mig som är en fotograf, att man vill kunna utvecklas till att göra film också. Så det här är en väldigt bra kamera för just det. Om man känner att men jag fotar mest nu, men sen kanske du vill utvecklas med filmning och sånt. Den Precis. Här har det som du behöver, även med stabilisering. Att det gör så mycket när man har stabiliseringen. Den är ganska grym faktiskt. Ja. Och 7,5 steg. Ja. Det är jätte... Man kan hålla ganska många sekunder faktiskt still. Ja. Så det är någonting man måste träna om, för att nu för tiden kamerorna har så mycket, men inte 7,5. Jag tror de mesta har kanske 5 eller någonting sånt. 5, 6. Så det blir att man måste vänja sig att man kan gå ner, och även med ett foto att man kan gå ner och hålla den med kortare slutad tid. Eller längre slutad tid. Precis. Sådär, jättebra. Men då säger vi tack så jättemycket, Martin. Ja. Tack Panasonic att ni har varit här med oss idag och kunnat samarbeta. Så det har varit jättekul, och vi ser fram emot att ge den här till kunderna och verkligen få dem ut i händerna och att de kan och se allt material som folk gör. Exakt, allt material som kommer att skapas med den här kameran och allt som den har att erbjuda. Så det kommer bli jättebra. Igen, tack för er som har lyssnat. Det har varit kul att ni har varit med oss och frågat och hängt på, och jag hoppas att ni är taggat på den här produkten och verkligen fått eran svar och ser om det här är kameran för dig. Och igen, ni kan beställa genom att ringa oss eller på vår hemsida komma in till våra butiker. Men vi säger tack för nu, och vi ses kanske någon annan gång. Tack så mycket. Hej då. Hej då.